Ja, Jonas, det blev en seger till sist. Det satt långt inne. Och när jag tittar på dig lite grann, du klev upp lite grann i slutet av matchen. Det var en fantastisk match. Ja, det blev... Vi bytte lite på kedjorna. Gick ner från 3-5 till 2 för att få igång tempot, vilket vi också fick. Det var rätt så länge i matchen jag tycker vi har övertaget. Men vi sätter inte dit våra chanser. Men när vi byter ner på 2-5 så tycker vi tar över helt. Ja, det är faktiskt så att deras målvakt är helt otrolig ibland. Ja, han gör en väldigt bra match. Han tar väldigt mycket, många bollar. Så han ska ha stor eloge idag. Tyvärr riktigt inte för han idag. Nej, det var faktiskt så att han tog några bollar som man väntade sig att det skulle gå in. Ja, det är verkligen. Ja, vad innebär det här? Det innebär som vår tränare sa att vi till 99,9% är säkra för avancemang till division 3. Så det är rätt så stort får man säga. Tack ska du ha. Det känns jäkligt gött. Din bror här, han försvann. Jim! Du försvann här. Ja, jag menar, du gör ju en kanonmatch med idag tillsammans med din bror. Ja, det är ju lite annorlunda spel med Rosan. Han säkrar ju hemåt när jag tar mina löpningar upp, så det är ju lite annorlunda. Ja, ni känns starka båda två. Ja, han är ju så väl på allsvensk nivå, så man kan ju inte göra annat än att lita på honom. Det är ju lite så. Sen är det ju bröder emellan också. Ja, man märker det att Jonas, han kunde ju faktiskt spela lite i högre sammanhang. Ja, hans fysiska nivå är ju helt annorlunda lite så. Jag tycker överhuvudtaget idag spelar alla fysiskt starkt. Vi går inte ner oss fast, de är lite större och starkare än oss allihopa, så är det inte någon som går ner sig. Ni har en ung kille där, nummer 14, Adam Pettersson heter han det. Ja, Adam Pettersson. Tycker det är en lovande talang? Det är lite så, alltså, han har ju tekniken att gå in och så, han ska bara vilja det lite mer, typ jobba hem och lite så. Sen så är det en komplett spelare vi kan ha där i framtiden. Ja, jag märkte det och tittade på en pojklagsmatch när han gjorde 5 mål. Ja, han är ju en riktig sniper. Vi har ju massorna rightare i den här klubben som Fabbe och alla de i A-laget, Fabbe och Bremer och alla dem. De är ju riktiga sniper, så det är klart som fan de unga tar efter. Jonas, så här nu att ni är klara för avancemang? Ja, det är 90... Vad fan är det? Det är om något lag drar sig ur som vi inte är klara av. Det är ju inte troligt. Då får jag gratulera er båda två. Tack så mycket.